Tabellen visar hur världens befolkning har ökat. Beräkna världens befolkning år 2100. Använd en modell där ökningen mellan år 1900 och år 2100 beskrivs av en linjär funktion. Sen blir senare det exponentiell funktion. Då ska vi tänka att vi har två punkter för linjär funktion. Vi har hela tiden så här. Y är lika med kx är därmed m. Och för exponentiell funktion vi har y är lika med c multiplicerat med a upphöjt till x. Det betyder att vi har två konstanter som vi ska leta efter. K och m för linjär funktion och c och a för exponentiell funktion. Om vi har två konstanter att vi ska leta efter, det räcker med två punkter. Så här har vi två punkter. Som ni ser här, 0 och 1700, alltså i miljoner då. Och sen här är det efter 100 år, då har vi 6,1 miljarder då, eller 6100 miljoner. Den som vi ska leta efter när x är 200, vad blir det befolkningen enligt både linjär funktion och exponentiell funktion, det är den som vi letar efter. Så vi sätter igång. Vi börjar med att lösa k först då. Så har vi k är lika med y2 subtraherat med y1 genom x2 subtraherat med x1. Så har vi y2 är ju 6100 subtraherat med 1700 dividerat med 100 år då. Är skillnaden. Så har vi 6100 subtraherat med 1700 en till. Så har vi 4400 dividera med 100, så är det 44. Den ökar 44 miljoner per år. Miljoner per år. Så vårt k. Och vårt m hittar vi när x är 0, alltså ursprungsvärde, det är 1700 miljoner per miljoner. 1900. Okej? Så har vi y är lika med 44 x adderat med 1700. Så om vi tänker på att när är det 100 år, att 200 år har gått efter 1900, så har vi 44 multiplicerat med 200 adderat med 1700. Så har vi 8800 adderat med 1700. Så har vi 10 miljoner 500, alltså 10 miljarder 500 miljoner. Då skriver här miljoner. Okej. Enligt linjär funktion då. Vad hände om vi ska ta en annan? Annan penna. Så här. Om det är exponentiell funktion. Så har vi c, vet vi redan. Det är ju 1700. Så har vi i är ju 6000. Vi ska leta efter a nu. C vet vi redan, det är 1700, exakt samma som vi har använt i m som är 1700. De är lika när de började då, 1900. Multiplicera med a upphöjt till 100. Så har vi, om vi dividerar båda led med 1700. Så har vi, den här blir 1, så a upphöjt till 100. Är lika med
61 genom 17. Om vi tar upphöjt till en hundradel till båda. Upphöjt till en hundradel. Så den här blir 1, så har vi bara a. Jag skulle tänka att jag vill inte kanske räkna ut den. Så att jag behöver inte avrunda. Men den kan jag göra är 61 genom 17 upphöjt till. En hundradel är ju 0,01. Det är samma sak där. Så om jag skulle använda min funktion nu, det är ju 1700. Multiplicera med, mitt a är ju 61 genom 17 upphöjt till 0,01 upphöjt till 200. Så att om jag skulle förenkla den, då har jag 1700 multiplicera med 61 genom 17 upphöjt till 0,02. Nej, 2 menade jag, förlåt. Inte 0,02. Det blir 2. Därför 200 dividerat med 100 är ju 2. Så, nu kan jag använda min miniräknare för att räkna den. Så, 1700 dividerar, jag multiplicerar med, sätter jag i parentes den, därför att jag har 61 dividerat med 17. Jag brukar säga till mina elever att jag vill inte att ni ska avrunda mitt i lösningen. Så jag har inte gjort här heller. Så det, enligt den här modellen så har vi när y är 200, när x är 200, då har vi 21888 miljoner människor. Eller vad kan vi säga? Cirka 22 miljoner. 1000 miljoner. Jag ska skriva på riktigt. Jag glömde. 1000 miljoner. Eller 22 miljarder.